24 liv på sitt samvete. Blod, tvätt och dårar. Skriven och inläst av Max Landegård. 250 000 kronor per utfört uppdrag. Men Simon har inte varit lika skärpt sedan Folke föddes. Inte ens ett stundande kontraktsmord kan hålla honom fokuserad. Simon är istället orolig för om han värmde vällingen för länge åt Folke. Även de ständiga små bråken med Sofia tar krafter. Hur kunde de bli såna ovänner? De har älskat varandra på ett sätt som skulle få vilken biopublik som helst att rodna. Blod, tvätt och dårar är en skruvad dramakomedi om en nybliven pappa som balanserar sitt nya liv som föräldraledig med sitt gamla yrke, kontraktsmördare. Släpps vintern 2016, bara på Storytel.